Idag ska vi testa elbil. Och det är ju så här, Johan, att du har ju skaffat elbil enbart för detta ändamål. Ja, man får göra sina uppoffringar för kanalen. Ja, verkligen. Så. Det stort, tycker jag. Ja. Ja, jag har gått till zero emissions helt enkelt. Ja. Så är det. Jag tar mitt ansvar och kan därmed slänga brunstensbatterier fritt i vanliga stunder. Ja, precis. Men när det är det här med elbilar så är det ju så här att vi ska ju göra test, och då är det ju några punkter som man alltid kollar upp då, så där, och vi har några vi ska testa. Man kan väl börja... Vi är lite inspirerade av Christer Glenning och Karl-Ingmar Perstad. Ja, detta, va? Det var ju länge sedan de hade tv-program, men vi försöker göra någonting liknande i alla fall. Trafikmagasinet, ja. En stilbildare inom genren. Om man börjar med en sak som är ekonomi här, alltså, hur är det med det? Ja, jag räknar lite grann på det då. Och bara snabbt, vi får inte vara för långrande här. Men jag har ju en sunkbil också vid sidan av som jag kommer att avyttra nu. Ja. En Saab 9-5. Nu har inte räknat med inköpspris eller någonting eller värdeminskning för det. Men det kostar en runda slänga. Om vi räknar på 2000 mil per år som jag kör. Ja. Så det är bränslekostnad, service, fordonsskatt, försäkring. Ja. Bilbesiktning, och jag har lagt en serviceavgift på 2,5 eller 3,000 per år. Det är, det är högst rimligt då. Detta landar ett pris på 3,4 för bilen, så som den är. Ja. Bakom mig då, vad visar den? Miljöbilen, zero emissions, alltså det är noll då, det är bara electrified. Den kostar då 3,3 att leasa i månaden. Har en range då på alltså 40 mil på en laddning. Så det är helt klart en bra affär, känner du här? Alltså. Ja, men då är det ju, förutsätter du då att du har ju inte laddat den, då är det laddningen gratis. Ja, jag har ju inte räknat med elpriset till detta. Nej. Och så där vet man inte riktigt var man landar. Så det får vi återkomma med. Men när man skaffar en sån här bil, då har man ju ordnat så att man laddar ju den hemma, det gör man, sådär. Ja, jag trodde det. Det här var ett spontanköp för mig. Alltså, jag är ju väldigt sällan impulsiv, men när jag ringde för att kolla upp bilen, så kände jag personen som satt ända till slut, visade sig att vi var bekanta. Av en händelse så råkade bara ha en bil kvar, och då fick jag panik. Om jag inte tar den nu så kommer jag inte få någon bil. Så du köpte den, så bara köpte vinst och förlust? Ja. Sen tänkte jag så här, kolla liksom att hur gör man med elbilar? Man laddar dem. Ja, men tänkte jag, det kan väl ladda garaget. Det gick ju inte. Så alltså, jag står här med en elbil Som du alltså inte kan ladda? Som jag inte kan ladda. Jag har ingen möjlighet att ladda den hemma. Hur mycket batteri har vi nu när vi ska ut? På tre års tid, om jag räknar med att inte ladda den då, så kan jag köra 40 mil då. Ja, och hur mycket är det kvar då? Ja, nu har vi bara 30 kvar. Nej då. Så att det är begränsat. Men det här kanske ordnar sig. Alltså, kanske kan ladda på jobbet eller någonting. Ja, men jag tänker bara det att ni som blir inspirerade av denna video tänker elbil is the way to go. Kolla för att den har laddmöjlighet. Gör inte min miss där, utan kolla först ifall det finns möjlighet. Det kan vara skönt att kunna ladda den. Ja, det är väldigt bra om man kan ladda bilen. Men man lär sig av sina misstag, Johan. Ja, det är ett dyrt misstag. Men vi återkommer hur det gick. Vi gick fram med den här elbilsfrågan och laddningsmöjligheterna. Nästa punkt som jag tycker, det är ju det här med lastförmåga. Hur lastutrymmet i bilen? Lastutrymmet är ju väldigt, väldigt viktigt. Och det tyckte jag också, alltså Christer Glenning och Karl-Ingmar. De hade ju, alltså det var nästan den viktigaste punkten. Och det är ju sådär att det är ju jätteviktigt. Ja. Vi åker på minnesmästrar ibland och vi gör reportage. Det är mycket saker vi ska ha med oss. Ja, mycket. Så vi har liksom valt en standardutrustning som man har med sig på en weekend. Alltså det man behöver om man ska åka bort och kanske övernatta en eller två dagar. Ja. Och då ska vi se. Vi får provlasta den helt enkelt. Vi provlastar och ser vad vi tycker om lastutrymmet. Men det är mest väsentliga som vi måste ha med oss. Ja, det mest väsentliga. Basic things, om man säger så. Ja, men då gör vi det. Då provlastar vi bilen. Absolut. Ja. Häng med här. Så, vi öppnar. Oj, det piper lite grann här. Jag tror det är backvånar och skit där. Ja, men det här ser bra ut. Det är rejält. Alltså, det är ett svart hål, om man säger så. Jag ser knappt var det bottnar någonstans. Det är stort. Ja, men det ser ganska bra ut. Ja, det gör det. Men då börjar vi och fylla upp det och se hur långt vi kommer. Ja, då får du bara plocka i saker som är då viktiga för oss att ha med oss. Ja, och då går jag och hämtar lite grann här till att börja med då. Energidryck, monsterdrickare har vi med i kylväskan. Måste alltid vara med. Jajamän, den svalde den direkt. Ja. Sen tycker jag alltid att det är boomeranger. Har du hittat boomerangerna? Ja, Missing People gick över dem när de letade efter någon försvunnen person där. Så vi fick tillbaka boomerangerna. Det är ju alldeles fantastiskt. Ja, båda två också. Båda två, lysande. Ja. Alltid en säkerhet och trygghet att ta med sig. Det var glädjande. Ja, de svalde den också. Jaha.
Oj, jag var mått. Så. Lite föda. Skipper's pipes måste man mäta på semester. Ja, ja, ja. Där ligger jag in där. Oj, där gick det in lätt också. Det är inga problem. Ska vi se. Sen behöver vi lite varma jackor också. Ja, för det vädret blir dåligt så måste vi ha ordentligt med kläder. Allt med sig extra kläder, man får stå på bilen eller någonting. Så ja, att, kläder från Just Hype, va? Just Hype, grejer, varma grejer som attan. Stoppar jag ner där. Herregud, den svårde det med. Ja. Ja. Sen är det alltid bra med sig, alltså, väskor då. Ja. Och då har vi våra momentumväskor och kullager. Ja. Sa jag det att jag hade bytt kullager? Ja, jag tänkte nästan till faktiskt fråga det. Ja. Du bytte direkt, eller? Nej, det var det första jag gjorde. Ja, jag tänkte nästan det. Som ja. Sagt, så att det är inte helt organiserat. Nej, du redan... Den kostnaden har inte lagt med heller i kalkylen. I kalkylen, nej. Även om vi fick kullagerna gratis eftersom vi sponsrar. Ja, ja. Men det är lite arbetskostnad. På ja, lite modifieringskostnader där. Men ja. Momentumväskorna, ja. Kanon, svårare. Sen så tänkte jag, är det alltid gott, man är ute och reser, Olof. Ja. Lite musiket. Men ja, en didgeridoo piggar alltid upp. Och så tänkte jag, du var så bra på kasson sist. Ja. Eller ja. Du lirar så gött. Så att det är en sån här standardgrej då. Den är lite trixigare, märker jag direkt här. Ja. Men har du sett, Olof? Den går in den också. Ja, den sväljer ju hur bra som helst. Ja, det är helt fantastiskt när så man tittar på det. Det här är ju över förväntan. Och det är fortfarande lite luft kvar. Ja, det får plats med mer grejer här. Ja, lite mer grejer får plats faktiskt. Men som sagt, det är fan. Ja, men det här är ju kanonbra. Ja, så här behöver man ju inte vara rädd. Liksom att man inte får med sig det man behöver på semester. Nej. Så att nu stänger vi. Nu stänger jag här. Ja, visst. Och nu åker vi. Jajamän. Så. Ja. Då ska vi åka. Ja, då åker vi. Du kör, Olof, eller? Ja, visst. Och prova. Ja. Okej. Okay. Ja, då... Är vi på väg nu, Johan? Ja, då rullar vi, Olof. Första gången som jag kör någonting som är 100% eldrivet. Ja, det är spännande. Alltså, so far, hur känns det bara? Känns jättebra. Ja. Jag tycker det rullar på bra. Alltså. Jag tänkte vi skulle testa lite grann med accelerationen här när det gäller prestanda. Så dra oss ut på motorvägen så vi kan få lite påkörningssträcka. Ja, det kan vi göra. Så kan vi köra av i Björreds. Ja, det kan vi göra. Det var en kort liten där. Ska vi se. Ta det lite lugnt med grekkraften här också. Det är bara för att jag har... Du ramla ut? Ja, jag håller på att ramla ut. Ja. Framförallt så kameran håller på att ramla ut. Nej, det vill vi ju inte, för då är ju reportaget... Ja, men nu är ju inte bilen strypt här. Alltså, det finns lite olika mod för den. Ja. Och det här är inte eco-mod eller något sådär, utan nu är det liksom... Racer-mode. Det är 210 hästkrafter i den. Ja. Så att det är bara liksom step on it, som man säger. Då känner vi här då? Ja, accelerationen är det till på det. Den är bra. Ja. Det går så in i helvete, eller? Ja, så jag ser här vad som händer när vi kommer ut. Alltså, du får så kommer det ryggen här. Och sen har du döda vinkelspanare och grejer då. Alltså att du tryggt och säkert kan... Ja, det går ju bra det här. Ja, det går bra. Ja, det är bra ax. Ja. Och sen är det så här, om du vill liksom, på något sätt liksom, ta det lite lugnt här, så kan du köra farthållaren. Ja. Och så... sätter du den och så är det adaptiv farthållare, så nu blir det väl liksom... Nu när han kör där framför, du kommer han då bromsa in. Precis, vill du köra fortare så kör du om den då, va? Ja. Nu är det en bil bakom där. Ja, men nu ska vi dessutom av här, så kanske vi kan filma farthållaren. Precis. Ja. Vad trycker du av farthållaren då? Nej, det är bara bromsa. Det är bara bromsa, det är som på en vanlig bil. Och sen trycker du bara sätt där igen när du vill aktivera det då. Det här motot här. Oj, nu ökade vi på ordentligt, så nu bromsar vi. Ja, precis. Nu var det ingen framför här, så nu gick nu upp till 110 igen. Precis, på avfarten. På avfarten. Så att, man får tänka lite. Nu gick jag ut ur bil här också. Men det gör ingenting. Det är som den här gubben som simmar. Ja, då ska vi väl också testa. Nu har vi pratat ekonomi. Vi har pratat lastutrymme. Vad har du för lullull i bilen? Har du något? Jag har tagit lite lullull då. Ja. Det är adaptiv farthållare och det är liksom lite olika moods på liksom sport och eko och sådär då. Ja. Sen har du en ganska generös tilltången bildskärm. Ja. Där kopplar upp telefonen och det är liksom GPS-kartor och lite annat. Alltså det som är nödvändigt tycker jag ändå. Alltså det är, man kan blåtanda telefonen och det är
prata telefon och sådana saker. Ja. Är det några andra sådana här behov som du känner? Alltså, ja, då, luftkonditioneringen fungerar som den ska, för det gör den ju definitivt inte i Saaben. Nej, den har ju havererat. Och vindrutorna ramlar inte ner när man trycker på... Nej, det gör de inte heller. Så att det är också, det är liksom... också en förbättring jämfört med Saaben. Ja. Det är ändå ett mervärde för helt de pengarna. Klart, ja. Helt klart. Det är det med laddningen då som var lite dumt. Nej, men då tänker väl jag så här att då får vi väl testa. Då har jag en liten idé vad vi kan göra här för att... Vad tycker du om komforten? Den är alldeles lysande, komforten. Jag tycker man sitter bra och det rullar på fint här och det är tyst och fint. Det är inget bröt i bilen. Nej, det är väldigt tyst. Ja, det är det. Framförallt i lägre hastigheter. Sen kommer ju ändå... Ja, det är liksom väg asfalten där. Precis. Som, och vindbruset. Ja. Nej, men då, jag har en testplan. Ska vi ta... Prestandan har ju testat lite grann. Du känner lite grann så här, va? Och sen är det väl lite väghållning. Så alltså, om man ska liksom pressa den. Det är det jag tänker på. Jag tycker man ser, så att jag har en idé om att vi ska testa det någonstans. Ja. Men ska vi rulla på lite grann? Ja, jag tycker det. Och så återkommer vi, eller? Ja. Ja, då tackar vi så länge. Ja, då är vi framme där jag tycker att vi ska testa väghållningen på bilen, Johan. Mm. Lövhals kurva, här har vi varit förut. Ja, och det är ju så här att vi tyckte att om man ska göra ett test på något sätt som verkligen bilen får bekänna färg, alltså det svåraste testet. Då får vara ordentligt, ja. Ja, då är det ju alltså väghållning, att det här tar med allting. Ja, ja. Klarar en bil lövhalskurva? Vi har ju haft ett reportage om den här extremt... Vi har haft tittare som har varit och kört också och testat. Precis, så och alla är överens om att jäklar vilken svår kurva det är och vilka jävla grekkrafter. Ja, den här... Däcken tjuter och kränger och klarar bilen detta? Ja, det här är alltså den största prövningen. Den prövar bilen till det yttersta, alltså den här kurvan. Så sagt, det är ju här alla stora bilmärken testar alltså performance-egenskaperna. Så är det. Så är det. Så det ska vi göra också och... Ja, jag håller tummarna. Ja. Tänk om man har köpt en bil som inte klarar Lövhals kurva. Det är ju det som... Det är nu är det upp till bevis här. Ja, det var jävligt surt faktiskt. Så att pulsen ökar på mig. Går du bort och sätta dig som testdriver? Ja, jag ska bara sätta på mig G-dräkten. Gör det. Men, så att, ja. Ja, Johan, då har vi provkört den här och nu ska vi försöka sätta betyg på de här olika delarna. Mm. Ekonomi var väl det vi började med att prata om. Ja. Det kan ju bli väldigt billigt med tanke på att du inte kan ladda den. Man kan väl säga så här lite grann att om jag löser laddningsfrågan och hittar någon form av gratisladdning och nollar den kostnaden så är det ju väldigt bra köp jämfört med en Saab 9-5. Ja. Det blir billigare med en ny bil. Ja. Från 2021. Ja, det är det. En sunkig Saab 9-5 som läcker olja. Det blir ännu billigare om du inte kan ladda den alls, för då kommer du inte kosta någonting. Du kommer inte kunna köra, men du får köpa busskort kanske och sådana saker. Ja, det blir det. Ja, och lite gnällig familj. Vi hoppas att du löser den frågan. Ja, vi löser den frågan. Men som sagt, en gång, alltså, köp en elbil, kolla upp laddmöjligheterna innan. Men annars är ju ekonomin väldigt bra. Då ska man nästan ge det, det är ju nästan 5 lakridspipor på ekonomin. Det får man ju säga, va? Det är 5 piper rätt av. Det är 5 lakridspipor. Ja. Jag är lite part i målet här, så jag låter Olof ha en Ja, men det tycker jag. Det är 5 laxer. Säger du det, Olof? Sen testade vi att lasta den. Ja, där blev jag jätteimponerad. Det var all utrustning som vi behöver, allt som vi ska ha med allt oss. Allt man kan tänka sig med sig alltså på medel och lite längre semester fick vi plats med. Ja. Och vad var det vi noterade när vi hade lastat in allting? Det fanns mer plats. Det fanns mer plats. Vi lastat ännu fler lakridspipor. Ja, jag kommer inte på något mer man ska ha med. Så var det ju liksom kassor, didgeridoo och monster, allting och kläder. Så, så det är 5 lakridspipor på lastförmåga på bilen också, helt klart. Absolut. Sen var det komfort och lite det här med utrustning och lullullet i bilen. Ja. Där är den ju inte, om man säger, jämförbar kanske med Mercedes och de här riktigt dyra bilarna. Så, om man ska sätta, ja, men så, återigen, förhållande till sin storlek och det, så det är 4 lakridspipor tycker jag. Man sitter helt okej, men jag kan ju tycka så här att det här är ändå en elektrifierad bil. Ja. Alltså, det här är framtiden, det är futuristisk anda i alltså själva drivmedlet el. Ja. Jämfört med konkurrenter som har liksom lite mer Star Trek, alltså det är ganska clean, det är stora skärmar, paneler. Som här, på Tesla till exempel. Det är lite fräckare, man har utnyttjat det här, alltså framtidsvisionen. Det här känns som en average car lite grann, och lite
lite tafflig instrumentering och lite gamla knappar och sånt. Men tre lakritspipor då? Det är ett medelbetyg? Ja, ett medelbetyg tycker jag. Sådär. Men alltså, det funkar hur bra som helst. Telefoner och farthållare och allt sånt där. Det är allting... Accelerationen var bra också. Den Nu kommer vi till nästa punkt. Och det är prestanda och väghållning. Ja, prestanda, alltså, väghållningen var ju, du har ju dessutom sån här lane assist på den, va? Ja, det har jag. Ja. Så att, men prestandan kände du? Ja, accelerationen där på den vi slutade på motorvägen, den var ingenting att klaga på. Den var bra. Slår ju de flesta bilar, alltså bensin- och dieselbilar. Hur många hästkrafter så att det var? 220 eller 210 eller någonting. 0-100 på 7 sekunder. Det är inte fysiskt. Nej, det var jättebra. Miljökämpebil. Och sen var det då väghållningen, och det testade vi ju då uppe på Lövhalskurva. Ja, och det är det tuffaste problem man kan göra. Ja, helt klart. Alltså det är många bilar som inte är, har alltså bra fjäderupphängning och suspension, så säger man, va? De klarar inte det. De åker ju rätt av. Du drog på rätt bra också. Och jag måste säga att den klarar sig med flying colors. Det var ju galant. Ni som har sett filmen, så jag höll ju inte igen. Jag höll inte igen på gasen, om man säger så. Utan jag drog på ordentligt. Ja. Lagligt, inte över hastighetsbegränsningen naturligtvis, men men då blir det ju alltså 5 på den också då, alltså det här med prestanda och väghållning. Ja, det tycker jag, 0-100 på 7 sekunder och Lövas kurva, men den stabiliteten som det var kurvan. Alltså jag känner inte ens av det i njurar och så här, liksom G-krafter. Ja, det var mycket G-krafter. Ja, men det krängde så mycket. Den gick ganska plant runt kurvan. Det är 5 piper. Så 5 piper för prestanda och väghållning. Ja, det är fan, det ska ha toppbetyg tycker jag. Hade vi någon mer kategori eller? Jag kommer inte ihåg det. Men jag tycker att det har gått så bra idag, så om du går och lastar ur där i väskan, så kan vi ta en skipper's pipe kanske. Ja, väntar du här då? Ja, jag väntar här. Det här är väl en bra avslutning på Sveriges bästa konfekturprodukt. Ja, i alla kategorier. Helt klart. Det här är väl en bra avslutning på allt man gör. Tycker jag. Eller? Och också en bra start på allt man gör. En pipa på morgonen, en pipa på kvällen. Ja. Så vaknar man lycklig och går och lägger sig lycklig. Det är våra tips. Men då ses vi nästa vecka. Ja. Hoppas ni har fått hjälp på vår vägledning när det gäller nästa bilköp. Ja. Professionell utvärdering av denna bilmodell. Ja, absolut. Ha det gött mina vänner. Hej då. Hej.